Det kanske skulle göra sig. Ja, vi kan dansa, det kan vara väldigt upphetsande. Kropparnas fysiska närhet, det förstärker körtelfunktionerna. Man får ökad puls. Vissa centra i hjärnan blir hyperstimulerade. Åh, så trevligt. Bland vissa stammar för dansen inledningen till själva parningsan. Det var inte den jag hade tänkt. Tack. Det vore väl fan om det inte skulle hetta till.